Men där finns någon skylt för övrigt. Där står ju vad de olika slingorna är. Och alla pekar ju åt Amö, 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 Amö. Amö. Den ligger på en annan skylt och den pekar ditåt. Den pekar ditåt. Och in där. Den går därifrån. Aha, det finns någon elspår där. Ja. Lite ledigt är det. Men det var, jag tog inte några kängor idag. För de snackade om att det var just det här underlaget. Men om du har spång över en liten del och sölet, har du då verkligen en spång över sölet? Alltså det är mycket sånt här upp ner. Det här ja, men det är ju det här det är frågan om. Nej, faktum är att det går neråt. Vi var mer och mer på toppen nu. Ja. Så tillbaka är uppförsbacke hela vägen. Nu är det frågan. Ja. Det känns ju... Men det går ju... Markerings... Tittar man på den så... Där är den ju, det är ju här. Men det, är här. Det här är ju sån här riktig skog. Det är så som när jag jagar i Norrland. Det är ju sån här skog. Tagga. Ja, vi möter upp den. Puss. Jag är ju inte så mycket under vintern, men... Nej. Du vet ju vilket tempo jag klarar av, liksom. Nej. Vi har inte mycket vind dock, men ändå är det ganska skönt. Men det är ju för att alltså, granskog blockar ju... Ja, vi är nere i den också, djupt nere i skogen. Så. Vad är det som gott där, Emma? Någonting intressant. Jag har ju lite känningar i bakbenet på högerbenet, för jag har gjort mina powerwalks. Ja, men du vet min ena fot. Yep. Den har ju inte slutat med mig. Det är ju trist. Alltså när det blir lite surt och lite bergigt, kombinationen... Så ser du ljunghedarna kommer direkt. Ja. Väldigt många fina potentiella ljunghedar. Nej, det går inte. Det blir för långt. Gillar du verkligen att gå på de här, gumman? Jag är inte så säker på det. Det här är något av det vackraste som finns i västerländsk natur, de här ljunghedarna. Ja, vet du vad som är ännu bättre? En tidig morgon, när du har dimman över. Ja, men precis. Här kommer skidspåret. Ja, men vi ska inte åka skidor. Jag får åka skid en annan gång, på en egen tid. Det är vinter gärna. Ja. Ja, jag vet, Amma. Åh, herregud, gosis. Ska du göra den nu också? Ja. Okay. Jag ska rulla, kan jag göra. Det är för att hon är nära sjön nu, så hon börjar rulla. Ah, nice. Kommer vi närmare, tror jag. Ser. En liten sjö. Ja, jo. Ja, skutt, skutt. Uppfiskade betonen. Klassiskt bland annat är att de inte lägger spångarna tillräckligt långa. Vad hittar du nu för något? Det är lera där. Jag vet inte om jag tycker du ska rulla i lera för det. Det är mer fint med det att du ligger i mossa och rullar. In under. Behöver inte vara precis vid trädbron. Det är där doften är. Det är där doften är. Vad är det som är där nere? Det har raftat här. Man får inte fiska här. Amma. Vaskon. Amma. Amma. Ja, då har du. Så. Nej, men det är väl ganska okej att sätta sig, eller? Ja. Men nu har pippisarna kommit igång. Va? Pippisarna har kommit igång. Jag tyckte det var lite... Jag tycker att det var lite tyst. Det de har sågat är för att det har blåst ner över leden. Nu kan jag dock för övrigt påpeka att nu är det på ruin efter backstuga. Vad är den då? Där är den. Det måste vara den, eller? Långe hage. Det är här uppe. Men Amö, Amö, det är bäck. Ska du verkligen gå ner i bäcken? Stigen går ditåt. Här går stigen. Du bara fortsatt bäckfåran.
kom ut på någon gammal betesmark också. Och en stenbund. 4 kilometer. Då måste ju hålla efter den här gräsmattan. Eller? Det här är ju... Där måste de hålla efter. Flågfjället, gårdsruin, ja. Det är ingen liten gård, eller? Kolla den här. Det var ju en, kanske tre boningshus. Ja, det är fler upp här. Det var fler upp här, ja. Det här gamla vägen ut, eller? Måste nästan. Nej. Jag ser ingen markering på den. Kul att köra. Kul. Ambo. Nej, de har tagit samma stiga, va? Och du kör slalom, du. Optimalt lång kör du. 10,5 vägen är här. Ah, det här är splitten. Ja, okej. Okay. Så. Ammo? Här? Här, Ammo? Tänk inte gå ner. Okej, hur skulle du få... Ammo, vänta. Ja. Ja, man har en osikt. Han gjorde direkt bara... Det går en stig ner här. Det var väldigt dåligt där. Tack, tack. Tack, Amu. Vänligt av dig. Och så till dig. Och skaka. Titta på mig då. Det är klart du gör. Hon gör det medvetet. Hon gör det med flit. Amu, kom här. Kom här, Amu. Fel håll. Amu, jag tänker inte flytta på mig. Den här gången får du flytta på dig. Jag vägrar. Vi ska inte gå ner där heller. Det är vill hon. Hon vill jag. Ekorre, va? Ja, det är ekorre. Ja, så fick du en ekorre också, va? Ja. Men nu är vi nere så långt ner vi egentligen kan vara. Inte regna på ett tag. Men nu går vi ju nedanför fjället då. Ja. Det räcker att titta oss här. Ser vi kan. Ja. Och vind också. Jag har inte haft så mycket vind. Och om okay. Du känner att du la en vägg så har du ett väggfönster där. Ja. Ja. Jag vet inte vad jag tycker om det, men väggen med fönster då. Jag hade bara foto på det. Jag hade inte film på det. Men det är lugnt. Det var en jätteskön sjö. Det här är nästan så att han skulle kunna vara lite havskust. Ja, jo. Det här får mig att... Lite delsjön. Ja, delsjön. Där. Ja. Får mig att påminna om just vid havsten. Mm. Du har havstenstoppen. Precis. Fiskekort, ja, det är en fiskesjö. Fiskekortsjö, ja. Och sen har man liksom en sån här fikaställe här. Men den är ju tillräckligt stor för det, så jag kan ju tänka mig att det här definitivt... Ja, det här är säkert fiske... Här fick vi björk. Här fick vi björk. Väldigt mycket björk. Ja, gediget med. Lite stup och grejer. Japp. Ja. Tydligen. Amma, vänster. Vad har vi här för något? Bredfjället. Biotopskydd, ja. Lönnnaturskog. Så. Jösses, Amalia. Det är bara... Jag fick lite håll, alltså. Ska du ut där, gumman? Verkligen. Svaret är nej för allt helst. Ja, det går inte där. Vi som inte har 4 fötter passar igen att gå. Vi som inte har vardagsstövlar. Ja. Ja, uppåt skulle vi ju. Tekniskt är det. Lyckantorp-ruin. Okej.
Ja, där då, till höger. Ja. Tack för den alltså. Jag tycker att liksom sådana här ställen kunde ju omsatt en liten... Rastplats på. Ja. De granarna har det. Det finns ju en massa fallen skog. Det bara såg upp lite grejer så har de bänk. På sådana här ställen, ja. Hunden vill ha paus uppenbarligen så. Ja, ja. Ja, det är bara ställe att sitta på så. Där ser jag. Här kan man sätta sig. Han vill bara fortsätta. Ah, det är okej. Sån här skog gillar jag ju. Det är ju det här som... Små pipis. En liten pipis. Ja, god man. Jag vet han visslar. Vad är det här nu då? Här såg det inte mycket ut sådär, men... Toksberg, torpruin. Gå in. Den har sjunkit. Den har typ blivit reclaimad av någonting. Naturen har claimat den hårt. Gräsant, det är gräsant. Det är gräsant. Vanliga. Mallards. Med de här fina gröna, pallgröna eller typ. Mallards. Yep. Du har dragit upp tempot, gumman, vet du det? Hon har dragit upp tempot ganska hårt, känner det. Eller så har vi börjat chansera nu. Och vi tycker att hon har dragit upp tempot. Jag tror hon har dragit upp tempot. Jag märker att vi får titta ner backen lite mer för att det kommer för mycket snabbare. Jag kanske lägger av det och fint med sjön. Men sagt, vevar de. Rakt igenom tomten. Vägen går där. Ja, vi kan gå igång lite uppanning igen. Ja, är det hon som håller hög tempo eller är det bara vi som håller hög tempo? Nej, hon som håller, hon drar mig. Hon gör det. Ja, hon drar. Uppförs gick det väldigt snabbt helt plötsligt. Hon drog. Nu kommer vi över till något väldigt så här civiliserat. Oja. Så att det känns som vi börjar närma oss. Jag tror också det. För det här tillhör en mer civiliserad del, tror jag. Ja, men va? Nej. Är något så kör, kom här. Det här ser jag vet ut. Nej, det finns en led runt. Ja, men vill du gå hit? Om du vill ha den. Ja, vill du gå hit? På någon anledning? Jag vet en sak du kan göra. Du kan göra det jag gjorde sist. Försiktigt. Jag vet inte hur bort det ser. Jag är duktig där. Nu tänker jag flytta på mig. Ja, det är så. Så, skaka den här. Ja, ja, visst, ja. Hej! Hej! Jag har snodis. Kom då. Jag tänkte hon skulle få lov att kyla sig. Ja, varför inte? Jag menar, hon har faktiskt inte fällt sitt underdun än. Så hon har full vinterstass på sig. Jag känner mig väldigt bra faktiskt. Och det är uppför. Det är uppför hela tiden. Men nu går vi uppe på fjället igen. Eller uppe på... Ja, ja. Berget av fjället berg. Fjället berg. En kilometer kvar. Vi kör joggning sista. Ja, vi är 174 meter över havet. Är det här toppen då? Så? Ja. Snabbmarsch nu då. Satt upp. Det fel väg. Ja, fel väg. Ja, du går åt fel håll. Ja. Bästa sättet att spendera en lördag morgon på. Ja, okay. Just här går man upp tidigt, men man kan ta det lugnt sen. Definitivt. Mossen är det. Mossen, ja. Tycker det var ganska lång kilometer sista. Jag tror inte det var en kilometer, det var nog längre. 13 säger de, vandringsleder. Jag kollade min GPS-logger. 13,4 sa han. Ja, men då är den ganska rätt.